Jaha, nu ska vi borra i den här träbiten. Och säkerhetsutrustning. Skyddsglasögon. Jätteviktigt. Har man långt hår, nu har inte jag det, varken långt hår eller långt hägg. Men har man det, då måste man sätta upp det på något sätt. Låna en snodd av någon, en tofs. Eller åtminstone tryck in håret under kepsen. Sådär. Det kollar jag innan du börjar borra. Det är för din skull. Det är inte kul att fastna i den här borren. Då blir du av med håret. Inte roligt. Och även om man har klocka eller armband och sånt, försök att ta bort det, ta av det eller åtminstone skjuta upp det på armen. Långa ärmar, bort med det. Har du halsband eller så här kedjor och nyckelringar och sånt där, ta av det, lägg det i fickan eller lägg upp det på kroken där borta. Skyddsglasögon på. Det kan ju skvätta lite. Till exempel om man jobbar och borrar i metall, då är det rätt viktigt. Men du ska alltid ha glasögon på. Jaha, nu ska jag borra den här. Ska jag borra två hål. En där är platt och en här uppe. På kanten. Då blir det lite högt. Och vi börjar med borren här. Man får inte hålla i den här när man borrar. Därför att då så kan man göra hela händerna. Så vi måste sätta fast den. Då gör vi det med den här blå klämman. Den här blå klämman funkar så här. Att du trycker ner den. Så. Då ska den klämma fast. Men nu klämmer du inte fast här. Nu fattas det massa här. Då finns det en skruv här bakom. Om du skruvar fram den, då klämmer den åt lite mer. Så ta något varv. Och så provar du igen. Nej, det fattas. Då får du ta och skruva åt den ordentligt. Och poängen är att den biten ska sitta stenhårt. Så att den inte kan flytta på sig. Men du ska ändå kunna trycka ner den här. Du ska trycka ner den här. Så att den här pluppen åker upp. Och man tar loss den genom att trycka där. Och dra upp den här översta samtidigt. Så. Ja, nu ska vi borra. Då kan det vara smart att ha markerat om man ska borra. Till exempel med stort kryss eller en prick i alla fall. Och så ska vi sikta. Då kan man sänka ner den här när borren står stilla. Oh, nu är vi perfekt. Där blir bra. Så klämmer vi fast. Släpper upp den här. Och sen kan man sätta igång. Du får inte stanna där med handen. Den måste få stanna för sig själv. Ja, nu har vi borrat så. Men nu vill jag borra ett hål där. För jag skulle ha en pinne där också, hade jag tänkt så stoppa in. Men den här blåa är inte riktigt så bra att klämma fast såna höga saker. Då får vi ta bort den. Och så får vi ta fram skruvstycket istället. Det är lite tungt. Och den funkar så att man sätter sin träbit där och så skruvar man på det här handtaget. Då åker den ihop. Så vi gör det. Vi stoppar in träbiten så. Och så skruvar vi på det där handtaget. Tills den kniper åt. Så. Ska vi se. Så där. Thank you.